3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Abo! Oh my god! Jag dör! Oh my god! Hej, grattis min broder alltså! Big dogs! Vad händer mina fucking bröder? Jag ska vara ärlig, jag är för hypad. Jag vet att spelet är så här. Det är mini-dött, förstår ni? Men jag bryr mig inte, det är tots, jag är skitglad. Och sen helt ärligt, jag ska vara ärlig, jag har inte sagt det här, men FIFA 22 är bättre än FIFA 21, FIFA 22 är bättre än FIFA 20, FIFA 22 är bättre än FIFA 19, yes! Så jag skiter i att folk tycker spelet är dött, jag tycker inte det, jag tycker det här spelet är det bästa på typ 3-4 år om jag ska vara ärlig. Nu är det, vi kör Fabinho och Rodrigo player review. Fabinho Rodrigo player review. Fabinho har börjat bra med bollen. Jag gillar honom med bollen. Alltså för att vara så stor och sådär. Han är skön med bollen. Jävligt skön pace också. Han är skön med bollen. Väldigt respektabel. För att vara så big alltså. Okej, bra. Bra Fabinho. Det där gillar vi. Grabbar, Fabinho. Jag säger till er, Fabinho. Flex, min broder. Hur mår du, bra eller? Oh. Oh. Vad är det för high tech? Sjukast det high tech. Händer. Jag skickar chatten för kanal på en gång. Rodrigo As. Det är Fred. Rodrigo? Rodrigo? Rodrigo! Let's go! Han är för nice att dribbla med. Rodrigo är för nice att spela med, jag svär på allt. Jag säger till er, Rodrigo är fusk! Rodrigo är fusk! Mamma, han är sjuk! Och Fabinho också där.
Vem i konferensgrupp? Vad händer? Han fastnade, såg ni? Det gick inte att springa! Kör, Fabinho, visa! Du ska smetcha precis din arm, vad gör du för något? Jag chokar, grabbar, jag chokar. Fabinho, beast! Okej, Fabinho ska göra mål. En straff. Alltså grejen är så här. Om man ska göra någon av Rodrigo och Fabinho, då tycker jag man ska göra Rodrigo. Varför? För att Rodrigo, det är en spelartyp du inte kommer få se igen. Fabinho, det finns många mittfältare på spelet. Vi kollar nu Ligue 1. Det finns fullt med mittfältare. Så därför är inte kortet lika speciellt. Vad händer? Kortet är inte lika speciellt på grund av det. Det finns så mycket mittfältare. Det finns ingen... Okej, så... Vad tycker jag? Vad tycker jag om Rodrigo? Vad tycker jag om Fabinho? Så, först och främst, Fabinho är... Om man ska välja någon av dem här, då tycker jag man ska göra Rodrigo. Varför? För att det finns inte så många 5-star skillers. 5-star, 4-star skillers, högeryttrar. Det finns inte så många. Det är brist på högeryttrar. Med 5-star skillers, 4-star weak. Han har bra länkar, han är brasilianare, han spelar i La Liga och han är riktigt bra. Han är riktigt, riktigt bra i en game. Det tog mig ett litet tag att lära känna honom. Jag var inte så bra med honom i början. Men sen när man spelar med honom lite, jag gillar honom så. Han är riktigt bra. Jag tycker att 100% att han är. Det är verkligen, verkligen att han är. Göra. Och om man ska välja någon av de här två, tycker jag att man ska göra Rodrigo. Att, som sagt, det är inte så mycket brist på mittfältare som jag säkert har sett. Det finns fullt med mittfältare, det finns fullt med mittbackar. Det finns inte så många högeryttrar. Från Brasilien, 5-star skills. Finns inte. Så om man ska göra någon av dem, så tycker jag Rodrigo. Nej, men på riktigt alltså. Jag tycker att när jag kom in lite på honom, när vi bandade liksom in game, så gillade jag honom så. Rolig med bollen, han har bra avslut. Fabinho också bra, missförstå mig inte. Fabinho, det finns jättemånga mittfältare på det här spelet. Därför han är bra. Jag gillar honom som fan. Han är riktigt bra. Men det finns så fucking många mittfältare på det här spelet. Det finns så jävla många mittfältare på det. Okej. Okay. Så det är därför tycker jag att Rodrigo är mer värd. För att han är sällsynt. Han får höger ytter. Det finns så många mittfältare, finns det fullt av. Och på grund av det här hoppas jag verkligen att Rodrigo får 2+. Och Rodrigo 2+. 99 pace, 92 skott, 91 passing, 95 dribbling, 79 fysik. Damn. Det här kortet kommer vara ännu mer glitch. Jag hoppas verkligen att Real vinner på grund av Rodrigo.
Och för att jag inte Liverpool. Så Fabinho kommer också vara helt otrolig med plus. Så jag... Men om man ska göra någon av dem, båda är bra. Vill man göra någon av dem så man kan göra båda. Men tänk också efter på att alltså, det finns fett mycket mittfältare. Om det är så att jag slösade coins på Fabinho, vilket inte var jättesmart, om jag ska vara ärlig. Men det finns så många mittfältare och man ska inte slösa massa pengar på en specis. Så gör Fabinho, gör Rodrigo, gör någon av dem. Om ni ska göra någon av dem så ska ni göra Rodrigo. Don't forget to like, smash that like button. Så, ja, det är väl det.